När jag vann årets kock så vann jag delvis på en rätt som jag gjorde på sill och en kallrökt potatiskräm. Nu ska jag visa hur jag gjorde när jag kallrökte potatiskrämen. Bara det att vi bytt ut potatiskrämen till gräddfil. Så den här gräddfilen kan vi använda sen i en potatissallad eller servera till sill eller löjrom eller vad man nu vill kan tänka sig. Eller bara doppa chipset i. Så det behöver lite hö. Det kan man köpa i vilken sobutik som helst eller sno utav bonden. Gräddfil, en liten klosch av här. Vi kan använda en kastrull eller vi kan använda en liten bunke eller vad som helst egentligen som är lite värmetåligt. Har vi de här höet här, tända på det. Använder vi antingen en vanlig tändare eller en gasbrännare som i det här fallet. Elda på det så att det brinner ordentligt. Sen så släcker vi det med kupolen. Bildas lite härlig rök här i. En sak som kan vara bra är att kanske stå utomhus eller någonstans där det finns en fläkt i alla fall så att det inte brandlarmet går på. Det kan bli lite jobbiga kostnader. Så det vi ska göra nu, det är bara att vänta tills det här har lagt sig lite grann. Slått den ordentligt. Ska vi flytta över det här försiktigt på gräddfilen. Sådär. Nu ska det här låta det här stå. Tills röken har lagt sig. Det ser man om man har nu en glaskupol, annars kan man ta den efter 2-3 minuter. Så, nu har röken lagt sig. Ska vi bara lyfta på den försiktigt. Eller snabbt, gör ni som ni vill. Så har vi en fantastiskt härlig röksgräddfil. Och om man nu känner att nej, men den här smakar inte så mycket rök som jag vill. Då gör du bara om processen en gång till. Lycka till!